du på gång? Ja. För lilla toppapackning. Jo. Men nu har du något annat på gång. Ja. Sån här kompakt. En till det korta ner. Och det här ska bli något då? Det ska bli en hobbydrifter, barnbil, isbil, vad som helst. Kulbil. Allt i allo. Blästra och måla och egentligen har vi helt tom. Vad har jag för kaross från början? En 323 Ti. M-sport. Billigast i Ja. Ser du tillbaka då? Oj. Plexiruta. Plexirut och Röjran bak i. ska alltid bli ikörna lite. Speciallagat tank. Sundfors har lagat tanken. Custom made. Vem ska ha bokat kyla? Hej. Ja, vad sa du? Vad ska du köra med för soppa i det här då? Det var E85 och så en Valbro pump in i tanken var det lagat. Det är enkelt. Vad kör du för coil så? BC Racing. Max speeding. Billig och bra. Ja, det funkar ju. Ja. Allihop kör med det. Vad ska du ha för motor i egentligen? Det blir den där. 4 liter V8. Jag tycker inte annars som V8-orna men... Nu måste vara. Ja, här är lite för lite effekt i de vanliga 6orna. Kör original. Nej, det är inte fulla. Det här är inte det karosso förstås med det här råhjulet. Ja. Men det är som ett kit det här mot Färdig swap-kit. Från Poland. Du har ju samma då. Hur vet du det? Vet du det? Vid frågorna? Ja. Så det här ska vara färdigt nästa vecka. Man ska vara färdig i sommar. Men vad har du kvar att göra nu då? Väntar på växellådor. Mika Salminen, totta kai. Tavarer till luftid och provtidmotorn. Och soppasystemet, kylsystemet, allt ström. Det finns inte några ström, bara laga allting i växelbox. Enkelt. Inte några startspärr. Och det är någonting som jävlas. Och så är det väl färdig chip för E85 och Färdig chip, ja. Men håll nu käften. performance chip och allting. Volvo T5 spridare. Orangea. Jag ska säga jag ska vara här. Och så gör han ut undertill då. Han är väl blästra och laga och... Lyft uppe nu. Näytä Näytä pohjaa. Mr. Wobblyboy. Är sned. Wobblyboy. Roustukaraus. Rostig böklig dig. Det var väl en AC-snitsar där från början. Ja, ett och det. Ja, riktigt bästa utgångsprojekt. Schnitzel. Det var inte hade BMW 316 utan det var kaikilla herkuilla. One and only. Mask bedding rods. Max Speeding. Vad hade du för diff på kommanden? Det blir 188 diffen. Svetsa. Ja. Så har vi rostfria bränslerör här fram. Ja. Men lite custom made bärarma, strömflex bussningar. Bluetooth styrstart. Ja. Här ser nog bra ut. Rolig barnbil. Men då har du någon annan att köra på streeten med? Ja, nu har stannat mest i en hela tiden men Vad har du? har nog varit på gatan några gånger. Vi hinner filma en gång. Ja. Men du har lite teknik på gång och det här med. Hela intercoolan blir rukasmats. Jag har löst hela front. Det är lite smutsigt igenom men det är lite omlaga, lite uppklina, bort makkulor. Har du några planer vad du tänker lägga hit? Jag vet inte, den är modernare än M30. M54. M54 jag funderar på att se. Rak 6 och oberoende. Ja, 6 buttor ska det vara. Vad hände med motorn som var en nya här? Ha är i Sverige. Ja. Har lagat ut till Salo. Det var en svensk som ville ha, så köpte jag. Vad var det för haveri som hände och då skippade han till motorn? Det var egentligen alltjämt någonting.
Alltjämt naken. Han talar inte min körstil. Full gas hela tiden och här. Jag tyckte att vi var så chill. Nej, det är typ vanliga knäcka kilar och oljepumpar och vipparmar och allting. Och här var då han det M30B. M30B35 smidda saker hade jag i. Var jag bänka några gånger men nu senast så 650 på bakhjulet. Nave. Vad var det för eller vad är det för motor? Här är en 325 i det här. Du kan aldrig bygga på den bilen karosser. Här var det här som kom. Osätta fälgar. Ja. Futura. Är det rostfria banor? Rostfria banor, ja. Vad har du för bromsar på det? Här är M3 frambromsar och bakbromsar är egentligen original. Det ska nog graderas någon gång, men jag måste få kört först. Här är en 188 lamell diff, original drivaxlar. Jag håller det. Har hållit än så länge. Halvbur, ja. Halvbur i, ja. 8 rallyset. Jag hade bara råd med 2, jag har 2 bil så var en i var. Annars har inte nog gjort så mycket ena, bort med backsätet, instrument, brev, var. Du svetsar byn själv. Och det har Sander svetsat, tror jag. Ja. Inge mes. Men här som inte när du är färdig. Nej, jag är nog... Jag är inte färdiglagad. Och soppasystem i baklucko. Körde du på E85 den här? Yes. Ja. Dubbla pumpar. Ja, 3 pumpar egentligen. Ja, du har förpump till det. 044,5. Ja. Biltema. Ja. Enda som ger. Ja. Ja. Men det här kommer till stå på is nu då tills du har... Jag kommer till stå still någon stund. Nästa sommar var jag inte kört med. Kanske 22. Då ska vi hoppas. Du har alltid ett motorhaveri och så har du några års paus. Ja. Nej, men jag har ju det som ska vara färdigt. Jo då, helt klart. Jag ska försöka få färdigt till vintern ännu, men om vi får några ishälda så går det att köra. Annars är provlåtarna pölk. Ja. Får säga samma rinda vinter att nästa sommar kör vi allihop. Det här kommer så jävla nätt. Du har aldrig 20 bilar. Och alla har ju 2. Alla har 2 på var och sista slutligen är rätt 2 oval som går. En i början och en i slutet av sommaren. Börjar vi ha allting här nu då? Jag tror här. Någon som är inne i det här har ni igen. Det är mycket alla goda egentligen. Ett top secret här. Barn, find, Ja. Valtra. Valtra. Ja, ja. Fan, det är bra. Tack. Men vi tar på nytt då. Jag ska fortsätta att fila igenom det. Ja. Jag måste... Vi ska gå igen. Inte många. Nu hade jag fått spela och kolla på. Ja. Nu är vi ute i bussen riktigt ordentligt. Och jag har vi då. Vem jag är? Ja. Eller vad bilen är? Både och. Jag heter Simon, kallas för Blompo. Och det här, jag morgon av byggarna till gamla märsor. Det här ska vara det här senast som jag har det här byggd. Vart laga en YouTube-serie om den här så kan jag lägga länken i beskrivningen typ till det eller någonstans. Ja, till det eller till det. Någonstans i alla fall. Ja, så det här, så går det till skåda hur det här bilen vart till. Och han har ju inte sett ut så det är nog. Han var färdig igår nu från det här dagen då vi filmade med. Så det har varit en total makeover egentligen utseendemässigt. Kitola bilmåleri har målat om man.
och gjorde riktigt fina jobb som alltid. Och det här har varit målad med BMWs Space Grau Fergo. Och det här, vi har en AMG replika kofångare från Gottoning som jag har lagt på en. Och så är det Avantgarde Kopio grill. Smoke blinkers varv runt. Och så är det AMG kopiorna, fälgen. Också från Gottoning. 8 tym bred fram, 9,5 bak, 17 tym. Man har passligt däck så jag stretchar passligt in. Ryms riktigt perfekt under en 190 utan spacers eller något på hit. Och så är det MTS coilovers från Polen och Strongflex bussningsserie. Röda bussningar under hela bilen. Rostfritt 3 tyms avgasrör med maffianknytning. Satans stora böllor. Det var faktiskt egentligen för att jag köpte där kofångaren färdig ukavla sen. Fyll ut. Ja, sen ränte det är Sportline spoiler. Eller som Cosworth har. Ger en ganska bra till facelift av de här 190. Insidan. Det här var som svart originalinredning med de här rutorna. Inte nu hade bussigast men det finns nummer 24 också. Not terrible, not great. Precis. Så har vi M-Sport bänkar, tror jag. Att det är M-Sport kanske. Och så, eller här från en E39 som jag la till och jag rekommenderar inte till Titto för det var ett jävla arbete. Och det här hydraulisk handbroms bara lagt in på linjan till bak. Och så är det ZF-växellådor. Det är stor 5-växlar som jag själv har svetsat. Och så är det Eagle Clutches svänghjul. Sax 765 tryckplattor. Och en Tenaki-lamell. Och jag har en D24. Ja. Raggarbil. Nej, inte riktigt. En cylinder mindre annars. Ja. 605 oöppnad turbomotor. Och det här, han har kört över 400 000. Måste vara här annars. Håller inte det här trimma sina TFT annars. Dieselmekens 7,5 millis pump. Som ger 120 cc max nu just för jag har bara det original luftpumpen från tanken. Så är lite som begränsat med effekt men en bra säkring så att man spränger där motorn skenladdar med samma. Och så är det Holset HX35, 12ans avgashus och inbyggd wastegate. Riktigt säkrare koncept på de här motorerna. Har var ju varit bänka den här men Ja. då vart han riktigt Det kan slutligen. Skåda på fuskpapper. Isbil. Där har vi 354 hästar och 560 Newton. Ja. Bakhjul. Så här på 3 kilos ladd. Men här, eller bränsle räcker ju till lite mer helt enkelt. Så ska man lägga för pumpen i elektriskt så då ska det nog komma betydligt bättre. Men inte vet jag. Ska vi ta in nästa patient? Vi gör det. Rulla vi. Vad är det här för Mersu? Det här är inte det Japan-Mercedes. Ja, just det. Det kom inte många exemplar av de här. Råkade komma in hit. Jo, jävla tur. Jo, Ja, det här var nog bara ett spontant köp från första början. Som jag skulle fixa till lite men det var ganska omfattande projekt och sista slutligen så har jag varit piffa upp panna lite med samma. he ballar ur helt enkelt. Ja, som är brukar. Det är alltså en Mazda MX-5, även kallad Miata. Inte så jättevanlig här i Europa mot vad det är i USA. Men jag har nog breddat på anmätt det Rocket Bunny Kit Kopio från Polen. JDM, vad heter det? JDM Body Shop. Jo. Sen det är det med en vodkaflaska åt mig. Passformen går ut och diskutera men jag Ja. fick nog
fick nog tid, det kanske det hade smakat lite av det vodka till att det lagade det kitti. Men det här gick nog till på tid då. Och det här Kiitola bilmåleri har målat den här då, faktiskt i en Renault originalfärg som är ganska lik Candy färgo. Det passar lite till glassetan bil. Så är det Artec S8 16-tums fälgar som är 9,5 och 10 bred med några spacers så man skulle få lämna lite ut helst. Men Max Speeding Rods coilover så när vi tjänar det inte gjort så lätt så underrejde med Sparkos läderbänkar, svarta dörra sidor som jag lagar själv. Det var helt rotigt på att jag köpte den så den det vart lagat helt från början. Motorn är och att det är 10 år till jag köpte den så han hamnade jag till faktiskt tajpa fullständigt och det här bytna kolvringar för han åt upp ganska rejält med olja och det var besiktad. Så det blev en liten remont här i somras. Ja. Helt original teknikmässigt. Jag hade ur allting och måla motorry med svart. Så. Satan, nu tappaa micken. Nusi faller i golvet. Oota pieni hetki, vi måste fikja lite. Mösi är fast nu. Ja, nu är Mösi fast. Det viktigaste med Ata förstås. Yes. Ja. Så vet jag, det är nog inte så mycket speciellt med han, men om man tänker på hur han såg ut förr så har han nog ändrat ganska mycket. Har du någon bild på hur han såg ut förr? Ja, vi kan lägga han fast på det. Ska vi ta nästa? Vi tar nästa. Ja. Sista patient. Ja. Den här är han som jag hade längst. Men den här byggde jag på. Jag började på 2014. Fick han färdig 2016 tror jag. Första gången han har blivit omlagad några etapper med. Men det här. Jag hade den egentligen helt karossrein när jag började. Och jag var och svetsade små trosten som fanns. Han har varit lagad en gång förr och målat förr med. Men det är samma originalfärg och har fortfarande originalfärg på. 85-mans 2,5 liters sugdiesel med 602 var jag. Från allra första början och jag köpte den så det är halvtrimma med några turbo och några pumporna till det med. Men här gick nog sån där en mästare på hemvägen så här var det samma till reparerna. Men jag kört med han en stund och så läste men så vart det en total makeover och paket. Det var skaffa ett Cosworth kjolpaket från en 86ans Cosworth. Så det är som äkta plast allting. och så vart det blästra och måla hela underrejdet och nya bussningar och det här Yellow Speed Racing coilovers varv runt. Och frambromsarna från en 24 ventila 124 fyrkolvsok med 300 mm skivor. Bakier från en C36 AMG ventilerade skivor och 2 kolvsok. Så är det en 307 ASD diff som är omlagad med detsamma. Så han spärrar hela tiden. Och det här 3-tums rostfri avgasrör med en ljuddämpare. Och så har Kiitola målat den här. Kiitola bilmåleri. Då för är ju 5 år sedan och redan vart målat. Och här som inte ändrar någonting än och så är det nog grömme arbete som man lagar faktiskt. Och det här inredningen är ur en Cosworth äkta halvläder. Cosworth-inredning. Det passagerarsätet lite sonda i till några råttor som har släppt in till Cosworthen men här ska sömas det sätet ännu. Ja. Där baksätet är ju 2 personers. Original Cosworth. 3-spola vitan ride-ratt som jag hittade på eBay. Ganska så det passar lite det här 80-talsstuket. Och det här så har vi framkofångaren har jag byggd på. Det här är Negra Släffin så är Evo 8 kopio
från Hedgehog Motorsport i Thailand. Och så har jag lagat det här splitten självgående plastskivor bara. Så han ser lite aggressivare ut. Det original Cosworth så får ganska så det är rätt bakåt så det ser nog lite gubb ut här. Motorn har jag provat flera olika koncept men som man ska måste börja förstå i det här skedet att det finns bara ett som håller oöppna. Och över 400 000 gav i den här, ja han slog väl över 600 000 till jag lyfta nu den V202 så här. Så det helt. Och det gav bara? Ja, det gav hur bra som helst. Oj satan. Dieselmeken 7,5 millis pump i den här och här har jag det här Bosch 044 som matar med tryckregulatorn här i skärmen. Och så har jag, ja den pumpen ger väl 160 cc max nu just. Så här kom riktigt på håret under 400 hjulhästar och 600, lite över 600 i vrid på bakhjulen. Och det här turbon har jag ur en Iveco lastbil som har blivit omlagad till det VGT-system så här ändra storleken på det avgashuset. Så jag har fräst och lagat själv till det billigt klockohid som är fjäderbelastat med ställskruvar och business. Så har varit en hel del förablas med det för man fick det i funk med. Vart nog mycket trevligare till köra med än en original till det vanliga HX40 heter han det. Åsnesparken som kom till det på 5000 nageln. Det vaknar med samma du trycker på gasen. Och så är insuget lagat från en 606 turbomotor, de här runner-rören. Och så är det AMV Dyno Service plenumkit. Helt i aluminium och så är det greinrören och bara ett heimlagat MIG-svetsa som är lagat det här så kort som möjligt bara. Svetsa ZF, stor 5-växla ZF-låd och igelklatschas svänghjul, billigt svänghjul och Sax 765 och en massa lamell. Stora Griffin-kylar och stor intercooler och oljekylar och alla kryddor som behövs. Och nu funkar 3 år nu med det här motorn. Jag inte behöver göra egentligen någonting gott än så här. Det är bombsäkert. Det är bombsäkert och oöppnat. Och så det här har jag RHZ V2 17-tums fälgar som jag köpt till var 8-tum bredd. Jag köpte all 4 och ganska kantstöjt och eländig men till vart sonda plockat och sodaplästra bakdelarna och det här målar jag till det ganska flickfärg som jag har fått mycket åsikter om men sticker ut ur mängden. Ja, gör nog här. Så här är nya fälgbanor beställd från Felgen Fuchs i Tyskland så här 8,5 tum bredd fram och 9,5 bak. Och så måste man ha adapterplattorna med det här H-fälgen för de har ganska hög ET så jag har lagat egna spacers och stål. Jag tror det var 32 milli fram och 22 milli bak. Så jag kommer så det passar lite till skärmkanten. Det är nog bara planen till spara den här så länge jag bara kan och glida på sommaren. Jo. Eventuellt när jag vinner på Lotto några gånger så lägger jag luftfjädring. Får se när handan kommer. Du har inte lagt något Lotto till ikväll inte? Nej faktiskt inte. Ja, fan. Och det här vinjen är ganska speciell. Det här Steves Design i Kanada som lagar de här helt i kolfiber. Och här är riktigt jävla bra kvalitet. Han satsar så fan på allt det packas och allt och det så här nog. En som gav till rekommendera till ta olika saker och för här nog fan. Det bästa jag har sett. Men tycker det eftermarknadsdelar och passformen är riktigt 10 av 10. Så det är ganska speciellt som inte jag har sett på någon annan förr. Så inte vet jag men det finns så mycket mer att säga om den här. En gammal Merl. Gammal dieselmärr så knackar och hemskt att köra. Det börjar väl vara allt för min del kanske? Ja, nu har vi fått se någonting här i alla fall. Tacka härifrån i alla fall så ska det bli. Tack och hej.